Leo. Här var det mer grejer framme. Vad är det du gör nu då? Det är spetskålen. Spetskål till in till biffen. Okej, okay. Biffen håller du på med och du känner att du har koll på hummern? Ja. Så får det måste vi tala om, det är ju lite märkligt men det blev så. Och det var inte så mycket jag åt, men Leo är allergisk mot skaldjur. Och då blev det lite konstigt att tävla med hummer. Men, mycket handska. Men vi kollar med det där så du kan hålla i den och du kan smaka av det ändå. Ja, det funkar. Ja. Det ska inte vara något problem. Nej, det är bra. Tack så länge. Lycka till. Tackar.